Varmt välkomna till Kosteröarna och denna livekonsert som vi sänder från vår kanske västligaste utpost. Det är kammarmusiken Frontside som vill ge er en musikalisk hälsning, och den känns kanske extra viktig idag när vi har lite bistra tider med en pandemi runt omkring oss. Vi kommer i alla fall att ge er guldkorn från vår förra festival som vi hade på Röda Sten i Göteborg i mitten av januari. Och temat för den festivalen, det var österut, och inspirationen hämtades stor del av ostindiefararen Göteborgs resor på 1700-talet. Med mig på scen här idag så har vi de gästerna som spelade på festivalen förra året, en del av dem. Och först vill jag presentera Wu Wei, kinesisk musiker som spelar det traditionella instrumentet munorgel, även kallad cheng. Sen har vi Julien Quintin, pianist från Frankrike. Vi har Carolina Öhman, svensk cellist som bor i Schweiz. Och så har vi Daniel Berg, marimba, som trakterar marimban. Och så har vi mig själv, Tobias Granmo, som spelar violin. Och vi tänkte börja med ett passande stycke, Frontside av Daniel Berg. Varmt välkomna! Thank you.
så tänkte vi fortsätta med kinesiska klanger. Det blir Huang Ros stycke Wind Blows för cheng och piano. Thank you.
Ja, då ska vi fortsätta österut med en dans oriental av Rachmaninov. Det är säkert många av er som känner till Rachmaninovs stora cellosonat för cello och piano. Men det är inte alla som vet att han långt innan dess skrev ett väldigt tidigt verk, Opus 2. Två stycken för cello och piano. Och vi ska nu spela Opus 2, nummer 2, som då alltså heter Orientalisk dans. Thank you.
Vid förra årets festival så kom Vevey till mig och Carolina med ett spännande stycke. Det är den välkända La Folia som Corelli en gång tecknade ner och som Vivaldi sen bearbetade. Och nu har Vevey satt sin krydda och prägel på detta. Så La Folia för käng, cello och violin är nästa punkt. Thank you.
avsluta hela den här korta konserten här från Koster med att spela allihop tillsammans. Och det blir Claude Debussy, Pagod. Härligt att ni har lyssnat. Thank you.